välkomna. Komma in ifrån regnet. Ska du komma in denna vägen med? Ja, jag har bara väntat på mitt rum. Alltså, har du inte kommit då? Nej, hon har tittat i bussen. Två gamla. Endast 10 kronor. Ja, det måste man ju ha. Vad ritar ni för något? Momo. Momo. Vad bra ni ritar. Jag har målat den helt själv. Har du det? Jag skuggar. Och Nora får vara med då lite. Ja, jag skuggar. Jag är en liten konstnär. Ja. Är det där du ska bli när du blir större? Ja. En känd konstnär, va? La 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 la. La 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 la. Häpp. Sälja till kommunen. Det är bättre att fundera på de texterna. Ja, man tar de texterna som har först. Ja, det är ju fotbollsmedia. Hallå! Jag tycker det är lite surrealistiskt. Har ni det bra? Vi är lite avslappnade här och njuter av det digitala livet innan premiären. Jag var inte ens nere i stan. Jag var helt antingen. Ja, den är ganska lugn tror jag faktiskt, pulsen än så länge. Men, än så länge, det är ju en timme kvar. Ja, jag har inte riktigt den där hjärtrusning. Det är inte där min nervositet sitter. Jag blir mer sådär lite svagt illamående. Sådär, ja. Hjärtat är ganska stabilt. Om jag får uttrycka det själv. Inte nu. Inte nu. Här är ni nu. Den här föreställningen är här. Nu är det nyårsafton. Det är mycket bättre. Annars så blir det, vet ni vad? De här äldre då. Lite mer måste det alltid finnas. Annars är man inte på... Vi har nått till finalen. Jag glömde om. Vi var kanske. Vi kommer klockan 6. Välkommen till Saga Teater. Nyårsafton. Ja, det var för att jag ska berätta det hela. Kan man ha? Och det kastade jag sig i den. Jo, det är...
Jag skickar texten och skriver.